Bror, du är värsta kapet, ja. Du är känd, ser bra ut, kan laga mat. Synd på din näsa bara, annars hade allting varit perfekt. Hej och välkomna tillbaka till en ny matvideo. Idag står jag i köket med Sean the Man Atzi. Tack så jättemycket. Det är andra gången jag gör det här. Men det var ett år sedan du var här första gången. Det var det i din andra lägenhet. Precis, det var din gamla lägenhet. Och du ville att jag skulle sova över och grejer. jag tänkte att vi klickade så bra så jag bara var förberedd. Fan, det är alltid lika kul att komma hit, smile. Alltid lika kul att göra någonting. Och sist gjorde vi typ någon lammgryta. Exakt. Och idag ska vi göra torskburgare. Ja, fan, jag älskar torsk. Alltså, jag älskar har du käkat torskburgare? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Lax har jag ätit. Alltså laxhamburgare. Yeah. Nej, inte torsk. Men jag gillar torsk. Men alltså, jag gillar fisk när det är lite vitt kött och sådär. Så kommer bli, ja, det blir riktigt riktigt. Torskburgaren är god, den är enkel att göra också. Så nu får jag hänga med på det. Nu kör vi. Let's go. Torskburgare, torsk. Torskburgare, torskburgare. Jag tänkte så här, jag älskar burgare överlag. Jag är sån riktig, alltså jag dör för burgare. Jag hade kunnat äta burgare typ varje dag. Okej, vi förstår. Du gillar burgare. Ja. Men så tänkte jag att vi måste göra det lite nyttigare. Okej. För man kan ju inte käka vanlig burgare liksom. Varför försöker du säga att jag är tjock eller vad? Nej, jag säger ingenting. Rör inte mig framför folk. Det är ingen här. Okej. Okay. Gör en lite nyttigare burgare men fortfarande proteinrik. Du gillar ju fisk, eller hur? Ja, fan, jag gillar fisk. Alltså, jag är lite så här, jag äter vad som helst. Alltså, är det sant? Är du inte kräsen alls? Nej, inte när det gäller mat. Alltså, det ska självklart vara väl lagat, annars får det fan vara. Vilket kök föredrar du? Vilket är ditt favorit? Alltså, är det... alltså, självklart, eftersom att jag är kurd och mammas mat är kurdisk mat, så alltså, jag älskar det. Du, jag åt på en kurdisk restaurang för inte så jättelänge sedan. Är det så? Var det hård i maten? Jag åkte dit, ja, faktiskt. Men de sa att det var en delikatess. Ja, de bara, nej, det ska smaka så. Den heter Kurdistan AB. Gick du in i deras aktiebolag? Nej, men det han sa, de sa att det hette så. Den heter AB på riktigt, ja. Okej. Okay. Vad åt du för någonting då? Åt lamm. Ja, lamm är klart. Men jag testade faktiskt för första gången lammtunga, mage, tarmar. Bror, vad åt du inte? Lammet. Åt allt. Du vet var det där kommer ifrån, va? Tarmar och allting. Du vet, förut när de slaktade lamm, de rika, de tog ju de goda delarna. Yeah. Och så alla de granna tarmar och tunga och hjärna och allt sånt där. Det tog de inte med sig hem. Och då kom ju de här fattiga och bara tog dem. Mm. Och sen så försökte de liksom, det var ju det enda de kunde göra. Och de försökte göra så gott och så mycket de kan med de här delarna. Ah, okay. Och det är där allt det här lammhjärna och tunga och allt sånt där kommer ifrån. Och kolla, det är alldeles för mycket vätska i den här. Så det kommer bara smaka äpple. Så om jag var du... Ja, men äpplet, sen ska yoghurt in i den här, allt det ska blandas och in i kylen. Om du tar bara lägger den i en servett och bara kläm ut vattnet i den. Annars kommer bara smaka äpple. Alltså jag har gjort det här förut, Jani, när man gör äpplen. Hur får du ha det? Ja, det där blir bra. Ge mig toapappret i maten, det blir perfekt. Jani toarulle. Jani Sean Atzi. Jani toarulle. Det där är en thumbnail. Ja, det Part 2. Det är det jag gillar med Smile. Han tänker YouTube hela han tiden. Han tänker alltid två steg bakåt. Så, helt jobbiga. Allting de säger har en dubbel mening. Jag har lite kurdisk yoghurt här också. Åh, bästa. Har du inget kajmak? Finns det inget kajmak eller? Vi har lite kajmak, står jag. Bill, Ivar och allt. När man pratar såhär juggespråk, allt låter som ett hot. Alltså, det spelar ingen roll. Men det kanske... Hur säger man jag älskar dig på... Bollinte. Kolla på... Ser du? Det låter som att han kräver pengar. Det låter som att han kräver pengar. Bollinte. Bollinte. Hon har ingen val. Hon bara, jag älskar dig också. När jag växte upp, jag hade så mycket balkankompisar. Ja. Så, och de var ju den här... Stabil. Okay. De var ju den typen.
Så den typen. De var ju det när jag växte upp. Så jag tror att jag är också lite så här skadad från det där. Och jag, fan, vi pratade om det här. Alltså, jag kör också bara Himalaya salt, rosa salt. Alltså, det är det bästa som finns. Och jag brukar vanligtvis, när efter jag har tränat, så bastar jag alltid. Jag älskar att basta. Och då svettas man ut så jävla mycket. Och då är det extra viktigt att salta på som fan. Kör du bara salt eller ska du köra lite peppar och sådär också, eller? Alltså, vill du köra peppar? Vi kan ju slänga in lite svartpeppar. Jag gillar ju stark mat, alltså. Alla kurder gör det. Ja. Jag har märkt det. Alla mina polare som är kurder. Det ska brinna när det går in, det ska brinna när det går ut. Jag tror att no regret. Du vet, när du tar tuggan, du ska veta att it's over. Fan, vet du, ett av de värsta jag var med om, jag var i Miami, mexikansk så här burrito-ställe. Mm. Och då hade de så här, de hade mild sauce, hot sauce, och så hade de en sås som heter stupid sauce. För det var så sjukt. Och sen jag bara, what is this stupid sauce? Jag bara... Because you're stupid if you take it. Nej, han säger till mig, han bara, you have to be stupid to order it. Så jag bara, jag är kurd, vad snackar de om? Jag fick det här som välling. Jag bara, I'll take stupid sauce. Smile. Jag blev helt blå. Vet du vad det sjukaste av allt var? Jag tog första tuggan, jag blev helt blå. Alltså jag har aldrig känt sån smärta. Så lyfte jag huvudet, då hans servitören där, han bara... han alltså, då skrattade åt mig. Nej. Åh, det var det helt sjukaste. Jag visste att det var något fucked up. När kocken började laga stupid sauce med ansiktsmask. Jag bara, fan, det här kanske inte är så jävla... ansiktsmask? Ja, jag bara, det här kanske... Vad är det sjukaste du ätit? Du måste ju också testa ett riktigt galna grejer. Allting är relativt. Du vet, när du säger så här lammtunga och sånt där, du vet, det är sånt där som när man åkte ner till kursen. Du åt det till frukost, liksom. Akta fingrarna med det. Ge mig det där. Kommer 2021 bli året då du kommer i ditt livs bästa form? Det kan det bli med 12-veckorsprogrammet. Ansök till mitt träningsprogram idag genom att klicka på länken här nedanför som leder dig till trainerspine.com. Under 12 veckors tid kommer jag coacha dig, finnas där vid din sida och se till så att du kommer i ditt livs bästa form. Ta den här möjligheten, förbättra ditt liv, ta det till nästa nivå och bli den bästa versionen av dig själv. Vi hörs och ses snart. Nej, men det är så här relativt. Du vet, om du skulle typ gå och åka ner till, ja men vi säger, ja men vi åker ner till Kurdistan och så berättar du vad som är vanligt här i Sverige, men om du skulle bara säga så här, ja men du vet, blodpudding, de skulle ju bara, fan, är du dum i huvudet? Ja. Ett grisblod liksom. Ja, så allting är ju relativt. Men jag reste ju runt Asien och då prövade jag så här gräshoppare och du vet kackerlacka och sån shit. Och sen, är det sant? Ja, men det smakar inget, det smakar bara friterat. Alltså det smakar ju absolut. Jag syrsa har jag testat. Ja, syrsa åt jag också där. Det börjar bli rätt populärt, alltså som en proteinkälla, speciellt för veganer och sånt. För smakar... man kan göra riktigt så här proteinrika bars på dem. För att det är så mycket protein i dem, eller? Det är typ 50% protein i insekter. Men det är en speciell smak, alltså jag vet inte vad det är. Ja, det är klart, det är syrsa. Jo, men alltså, det är hur fan ska du tänka att det smakar? Du kan ju inte riktigt föreställa dig, du kan inte jämföra med något. Nej, jag har ätit, vad fan har jag ätit? Alligator har jag käkat. Men det är väl som, lite som kyckling, är det alltså, inte? Alltså, alligator smakar exakt som kyckling. Det är så? Alltså, exakt. Om du skulle ta kyckling... Fan, vilken besvikelse ändå. Kyckling, alligator bredvid varandra, det smakar exakt... Ska vi smaka på den här, hur det blir då? Blir det en stärbil då? Det blir så gott, kanske lite mer salt. Man känner verkligen den här karaktären från Granny Smith. Ja, det är precis som de har precis plockat den här nere på Tantolunden, va? Ja, grejen är det här. Himalaya salt är ju pricken över hit också. Mm. Och sen kommer preppan som är pricken över. Vet du vad min farsa sa? Han sa att det var droppen över hit. Han blandade ihop allting. Men det sjuka är att man förstod exakt vad han menade. Vet du vad min farsa sa en gång när jag var på utvecklingssamtal? Jag tänkte på det när du säger Steibilo. För han kom in som en riktig son. Han bara, ja, och så sa han, ja, Theo, hur har det gått med Smile? Och han bara, tog upp händerna och sa, jag vet inte var jag ska börja. Min farsa en gång när vi var på föräldramöte, de bara, Sean gör inga läxor, han bråkar med andra barn, han är respektlös mot lärarna, bla bla bla. Och min farsa bara, när vi kommer hem... Ja, men när vi kommer hem, han ska få se. Jag ska slå honom. Han säger min farsa, han bara, jag ska slå honom då. Och lärarna bara,
det uppmuntrar inte vi till att du ska göra. Jag bara, du kan inte fucking säga till läraren att du ska örfila mig när vi kommer hem. Ja, men det är alltså, jag menar inte slå så där, men du, jag ska prata allvarligt med honom. Allvarligt, det är lite som med glimten i ögat. Prata allvarligt. Ja, jag ska prata allvarligt. Jag bara kom dagen efter så jag fattas öra och... Någon bara, Sean, hur mår du? Jag bara, jag hatar min farsa. Men du fick alltså någon lösning då eller? Nej, men farsan var faktiskt, alltså ärligt talat, min farsa var alltså exemplarisk pappa, ärligt talat. Mm. Han var snäll och allting. Morsan däremot, min mamma var en sån där, man fick en örfil om man upprepar sig, du vet. Mm. Jag är hungrig, va? Jag är hungrig. Hon bara, jag hörde det första gången. Ja, ja. Samma här. Och det man aldrig fick göra när man fick stryka av mamma, vet du vad det var? Du fick aldrig prata. För om du sa så här, typ, hon bara, jag ska inte göra om det. Det bara la extra örfil. Exakt. Hon bara, jag vet att du inte ska göra om det. Det bara la till 10-15 extra örfilar, liksom. Ser nice ut, eller? Det ser så gott ut, alltså. Jag hoppas att det smakar lika bra som det ser ut, för det här ser grymt bra ut. Ja, jag tyckte det var grymt, den här idén med att ha lite rostat bröd. Hörni, man vet att det kommer få den där crunchiga. Max, Donken, Burger King, ring oss, sponsra. Vi kör där och ser. Vi får ut den här hela landet. Okej, okay, då kör vi då. Jag måste säga att det här ser så sjukt, sjukt gott ut. All right. Ser man mina tofflor i videon? Hur var det? Bror. Min bror. Det var nice, eller hur? Det här ska jag göra hemma. Lätt. Bror, du är värsta kapet, ja. Du är känd, ser bra ut, kan laga mat. Synd på din näsa bara, annars hade allting varit perfekt. Jag sa det en gång, jag sa det till en tjej, jag vill fixa min näsa, så sa hon bara, alltså tjejer älskar killar med stor näsa. Sa hon till mig, hon bara, ja, mina tjejkompisar älskar, vi tycker det är så sexigt. Så tänkte jag så här, jag bara, hon sa det som han Adrian Brody, pianisten. Hon bara, nej, överdriver inte. Men det är inte så där. Men vet du, hamburgare. Så det som är nice med denna burgaren också, du kommer märka det. När du ätit denna, du är fortfarande lätt. Exakt. Du känner inte den här. Jag behöver gå och sova. Du känner inte den, jag måste byta bälte. Men alltså hamburgare, alltså, ibland när jag äter hamburgare, typ, jag vill somna medan jag äter. Det är såhär bara, så här sista tuggan. när jag var i New York, så var vi i Spanish Harlem där. Och då frågade vi runt, vi ville ha en riktigt autentisk, du vet, latinsk mat så här. Och då skickar de oss till någon så här, bara går dit, där är det så här. Och så kommer vi in, ett jättelitet ställe, inga sittplatser, de har bara så här barstolar vid fönstret. Så är det en gammal gubbe som står och lagar mat, inga tänder, det kommer jag ihåg. Han hade tänder här nere men ingenting här uppe. Allting står på spanska liksom, vi förstår ingenting. Så jag kollar på menyn. Och så pratar jag svenska liksom med min kusin. Jag bara, fan, jag vet inte vad jag ska beställa. Och då är det två killar som sitter och käkar som hör oss prata svenska. Och så säger killen så här, han bara, hey, you guys not from here, right? Och vi bara, ah, we're tourists, bla bla bla. Så han bara, can you read the menu? Jag bara, nah. Så han bara... Det är en typisk amerikansk grej. Och så han bara, vad vill ni ha? Jag bara, det spelar ingen roll med någonting så autentisk, latinsk mat liksom. Jag vet inte riktigt vad det är, men någon typ av matupplevelse. Mm. Han bara, vet du vad, jag beställer åt er. Beställer han åt oss. Jag får en skål med så här gelatinfett och så grisfötter som sticker ur. Och jag kollar på det och jag bara, och min kusin han får någon så här gryta och kocken står där och bara skriker så här på spanska. Och så säger den här killen som har beställt åt oss, han bara, you better fucking eat that. Och jag bara, fan, bro, vi är i New York, vi har ingen backup, vi har ingenting. Varför vill han att du skulle äta? Han bara, det är respektlöst mot kocken. Han bara, man gör inte så, du ska äta upp det där till mig. Och vi har ingen backup, ingenting, du vet jag. Och jag bara, så jag vänder mig om till den här killen. Jag bara, listen my friend. Jag bara, whatever's gonna happen, okej? Okay? Jag bara, I'm not gonna eat this. Jag bara, vad som händer, men jag kan inte äta det här.
Och då börjar kocken skratta. Då har de lurat oss. Aha, ja, de bara typ så här, de är turister, vi skämtar med dem. Och så kommer så här, det är så här, det han skulle kasta, du vet. Och så kocken bara, inga tänder. De bara, inga tänder. Åh, vi fan. Men jag blev så, jag bara, fan. Du uppgör det. Jag bara, vi har varit i New York i 2 dagar, de kommer döda oss. Vi ska vara här, vi ska vara här en månad snart. Men vad var den bästa du åt där? Du måste ha ätit riktigt sådana här typ burritos och sånt. Ja, alltså vi var ju på, vi var ju mycket så här, alltså hela New York är, det som var så coolt med New York var, alltså 4 på morgonen kunde gå in i en restaurang. Mm. Och då, det är som att klockan är 4 på eftermiddagen. Allt är 24 timmar, allt är fräscht, allt är gott. Till exempel, när vi var i New York så var vi i en restaurang, Hotel Marriott, som heter The View heter restaurangen. Det är rätt känd. Den är på 80:e eller 90:e våningen. Och restaurangen, den snurrar. När du sitter och äter så har du 360 view liksom på... Fan vad nice. Ja, så, och, men då är det så här sakta. Det är ingen berg-dalbana, bror, när du sitter och äter. Kolla man. Jag menar ja, du har säkerhetsbälten när du äter. Nej, det går sakta, men ja. Men liksom medans du är tills du äter klart så har du mynt. Och det är så mysigt, det är verkligen, ja, för då ser du hela New York och du vet, och det blir en helhet i det hela. Ja. Men du vet, våra länder, så jag kommer ihåg när man åkte ner till Kurdistan, turkiska delen där, och så du vet, grillade man hela familjen. Ja. Du vet, det är som, det behövde inte vara supergott, men hela helheten och upplevelsen gjorde så att fan, man kommer ihåg maten liksom. Såklart, jag minns det. Jag kommer aldrig glömma de somrarna när man stod där och så tog man lammet på pinnen och så stod man snurrade i 2-3 timmar och kusinerna ropade på en och de äldre tog fram så här rackaren och de stod och köttade och man försökte hitta någon lucka var vi små kids och så kunde ta en liten shot utan att de äldre såg. Jag har en sån fin minne när jag var liten. Hur gammal kan jag vara? Typ kanske 11-12 år. Pappan, jag är äldst så jag har en lille syra och en lille bror. Vi skulle till Kolmården. Hur roligt som helst och så skulle vi... Min pappa bara, men vi äter någonting. Då säger min mamma så här, nej men vi äter hemma istället. Liksom. Vi ska inte slösa pengar här. Du vet. Mm. Jag var så här, kurdmamma. Jag kan göra bättre hemma själv. Du vet. Mm. Och sen, alltid. Alltid. Och sen så är vi där och vi är på väg hem senare på eftermiddagen mot kvällen. Och då min farsa bara, fan vad gör du så här? Jag är jättehungrig. Han blev så här på dåligt humör för att han var så hungrig. Han hade inte ätit någonting. Och sen på väg så säger min mamma till min pappa så här, kan du stanna här framme vid, inte Mack, men du vet när man stannar och så här, kanal. Så vi stannar och min pappa säger så här, varför ska jag stanna? Jag är hungrig, vi äter när vi kommer hem. Och då säger min mamma så här, nej men Sean ska på toa. Och jag kollar på det och jag ska inte på toa, vad snackar du? Och då min mamma, utan att säga till pappa eller mig, då har hon förberett världens picknick. Som hon har gömt i bagageluckan. Åh jävlar. Ja, så hon har tagit med sig grill och du vet köften och du vet spett och allting. Och så satt vi där hela familjen och jag var typ 11 år och jag kommer ihåg det som igår. För det första, det var en sån upplevelse och jag kommer ihåg hur glad min pappa blev så här. Inte för min mamma var snäll utan för maten, han skulle äntligen äta, han bara äntligen mat. Men det var sån, helheten gör verkligen så att man njuter mer av maten. Faktiskt. Bror, den där burgaren gick ner eller? Alltså du, jag hörde inte vad du sa, jag bara... Första gången du var här för 1 år sedan, då hade jag inte rim. Nu har jag lagt till en liten grej i slutet på... Alla Eat Like Smile-videos så har jag så här 5 snabba frågor, 5 fyll i meningen som jag tänkte jag skulle köra med dig. Ja, vad roligt. Hamburgare eller pizza? Hamburgare. Om du fick ha en superkraft, vilken hade du valt? Läsa andras tankar. Hade du velat gå fram i tiden eller hade du velat gå bak i tiden? Fram i tiden. Hur långt fram? 10 år. Bara 10 år? Ja, jag vill se när min son är 18. Jag är så nyfiken på vilken typ av man han kommer bli. Om han tar åt sig de här värderingarna som jag försöker implementera hos honom. Vet du, jag har aldrig riktigt förstått tanken med att gå bak i tid. Om man kan vara så självisk, jag vet vad som har hänt i mitt liv. Och de misstag jag har gjort, det vill jag inte ändra på. För att det är tack vare mina misstag och mina framgångar och de beslut jag har tagit i livet. Oavsett om det är rätt eller fel, det har gjort att jag är den mannen jag är idag. Mm. Och jag är, utan att låta för pretentiös, jag är otroligt glad för den mannen jag är idag. Mm. Jag känner så här, men vad jag vill tycka det i alla fall, att jag är för det första en ansvarstagande pappa. Jag försöker göra det bästa jag kan som far. Jag är företagare. Och sen så har jag otroligt bra folk, vänner, familj runt omkring mig. Mm. Så jag skulle vilja åka 10 år framåt och se
vad min fina pojke gör. Ett väldigt utvecklat bra svar. Det var det, va? Och jag, du vet, det är bara spontan. Mm. Det är inget av det här han frågat mig tidigare, nej, bara så du vet. Och det är ju 5 snabba. Om du hade kunnat vara vilket djur som helst, vad hade du varit? Någon flygande, en häst. Du vet varför. Nej, någon djur som... Någon som flyger. Kan jag välja mytologisk djur, alltså fantasidjur? Ja. En griffin. Vet du, de här lejon som flyger. Ja, nej, inte typ. Men du vet, så här, den har en så här lejonkropp. Det är lejon blandat med en fågel. Ja, lejonkropp och örn huvud och svans. Jag vet vilken du menar. Och sen kan flyga. Ja, jag har alltid tyckt att de är så jävla coola. Men de finns. I Balkan, det finns en berg. I norra Makedonien. Det finns en berg och högst upp man hör så här. Det finns en, det heter Mount Grif. Mount Grifovic. Om du hade kunnat resa var som helst i världen, vart hade du rest? Jag hade en så här bucket list när jag var 20, typ de länder jag vill besöka. Hur många länder hade du på den? Jag hade typ 10 länder, okay, som jag ville åka till. Och jag har haft så tur i mitt liv. Jag har besökt varenda land förutom Japan. Det skulle vara en sån sjuk, sjuk upplevelse. Alltså tänk dig bara kulturkrocken som är så långt ifrån allt man har upplevt. Alltså, du vet, som född och uppvuxen i Sverige med invandrarbakgrund som kurd. Jag kan ju kanske inte liksom relatera till alla kulturer, men... Du vet, Europa, USA, du vet ändå liksom vad man ska och inte ska, etc. Men Japan verkar så långt ifrån ens vardag. Liksom. Alltså, av alla mina vänner som har varit i Tokyo och som har rest runt om i världen, de säger att den fetaste staden de någonsin har varit i är Tokyo. Och det jämför de med allt så här... USA och Mellanöstern. Då säger alla Tokyo bara för att det ser ut som någonting som inte är riktigt från denna planeten. Ja, men det ser ut som en animestad. Futurist, liksom. Så future, du vet, det är så här, precis som du sa med New York. När som helst kan du gå ner och bara käka. Jag kan tänka mig exakt samma sak där. Så jag har faktiskt bara Japan kvar på den där bucketlisten. Så om jag fick resa vad jag vill, hur jag vill, så Japan, absolut. Okej, vi kör avsluta meningen. Kör. Det första jag tänker på när jag vaknar är... Min son. Jag hatar när folk... När folk tror att de inte kan klara av någonting. Eller säger till mig att jag inte kan klara av någonting. Okay. Det är det värsta jag vet. När folk tror för lite om sig själv eller för lite om andra. Ja, men vet du, det är lite samma sak där. Vet du varför? För att när en människa tror för lite av sig själv, den förväntar aldrig att den människa mitt emot ska klara av det. Du sätter de rädslorna du har i någon annans... Ja, du projicerar dina egna... Förstår rädslor. Du vad jag menar? Jag kommer ihåg så här när jag började med stand-up och jag bara, jag ska göra tv, sa jag. Och jag överdriver inte ens så här 99%. Alla sa till mig så här, hörru fan, är du dum i huvudet? Jag har haft en släkting, jag ska inte säga vem det är. Jag sa till honom så här, jag bara, en dag ska jag ha min egen show i Sverige, min egen talkshow. Och du vet, han blev helt så här, han blev irriterad. Alltså, han tog det så här, han bara, är du dum i huvudet? Vem är du? Alltså, varför ska du? Och jag blev så ledsen. Sen när jag blev äldre och jag kom på, han... la ju bara det han inte kunde åstadkomma på mig. Ja. Han kunde inte tänka utanför liksom. Ja. Så... ja, men så det stämmer. Och det brukar jag också tänka på allmänt när folk kan vara otrevliga eller spydiga. Då brukar jag också tänka i de banorna att den här personen kanske inte egentligen är otrevlig, men de har liksom något de själva tacklas med, något de brottas med, absolut. Och så spiller det ut på dig. Visst, det är inte rätt. Jag säger inte att det är rätt. Men när man har den synen så blir det inte den. Om du säger något taskigt till mig, det blir inte någon sån. Vem fan är du? Vad tror du? Utan det blir typ, oh shit, han kan inte ha haft en bra dag. Han kan inte ha haft en bra månad. Men, vet du vad jag tänker? Jag tänker så här också. Samtidigt, du vet, om du ska kritisera en människa, du måste ju ha bättre eller ha gjort bättre själv. Om någon människa som inte kan stand-up ska kritisera min stand-up, då blir det så här, men hörru, lyssna. Kritisera humorn istället. Kanske den humorn jag har är inte den du har. Det kan jag ta. Men kritisera inte stand-upen.
För det är en konstform som jag har hållit på med i nästan 20 år. Så om du ska kunna kritisera mig och jag ska kunna ta det som produktiv kritik eller att jag ska kunna ta an mig det, då måste jag tänka, ah, han vet vad han pratar om. Men om du inte vet vad du pratar om, du är inte ens nära, du är inte i min värld av humor, varför? Då tar jag det bara som hat. Mm. Då, det blir ju inte konstruktivt och då blir det så här, men det är en hatare. Mm. Ja, sant. Och vissa är bara pure haters. Vissa är faktiskt hatare. Det finns så gott om hatare, bro. Yeah. Men du kommer få här säkert så här, vad sliten smile ser ut, vad tjock Sean har blivit, det kommer komma. Om de säger vad sliten smile ser ut, säger jag bara, this how work look. Okej, när jag ser mig själv i spegeln tänker jag, fan vad tiden går fort. jag tänker tiden går fort alltså. Det är så. Ja, det gör ju det. Om jag hade kunnat jobba med vad som helst så hade jag jobbat med. Ja, det gör jag nu, absolut. Mm. 100%. Om du inte hade gjort det, låt säga att du vaknade upp imorgon och du var någon helt annan liksom. Alltså det som gör mig lycklig, det spelar ingen roll. Alltså jag är en av de lyckligt lottade där jag vaknar varje morgon och ser fram emot att gå till jobbet. Alltså inte ens att jag vaknar. Alltså, du vet, om jag vet att jag har en show, jag kan inte sova dagen innan. Jag bara, kan inte det bli imorgon så jag kan stå på scen. Det ligger en sån tillfredsställelse att få folk att skratta och må bra. Alltså när jag står på scen och du vet, det händer mer eller mindre varje gång när jag står på scen, då ser jag så här en kvinna längst fram. Hennes servett är helt svart för att hon har torkat mascaran av all skugga. Och jag mår bra. Mm. Jag bara, fan, hon har liksom verkligen haft en bra kväll. Om jag fick äta middag med vem som helst, levande eller död, så hade jag ätit middag med Richard Pryor. Lätt. Det är så. Richard Pryor är min husgud alltså. Jag är så nyfiken på hur hans skaparprocess var liksom. Han fick en idé och det gick. Och han var ju så rå. Alltså han var ju så rå. Mm. Han pratade om drogberoende. Hans mamma var prostituerad. Hans mormor var bordellmamma. Han är uppvuxen. Yeah. Ja. Och han pratade om sitt otroligt grova drogproblem. Men det sjuka är att han pratar om allt det här som du inte ska prata om. Han gör det så naket, han gör det så ärligt, men det är så roligt. Jag tycker stand-up ska komma från ett ställe som är sant. Mm. Sen självklart, alltså, som komiker, du lägger till, tar bort, du vet, räknar vad det nu är för att det ska bli roligt. Men det måste vara någonting som har hänt, någonting som triggar dig, någonting du har hört, någonting du har sett, någonting du har upplevt själv. Och det är då det är alltid roligare. Ja. Så svar på din fråga, någon levande eller död, Richard Pryor, absolut. Nice. Sean, tack för att du kom hit tack idag. Tack själv, men alltid lika roligt. Det här var så gott och jag garanterar att jag kommer göra det här hemma till mig och min pojke. Absolut. Nice. Och för alla som kollar, ni hittar Sean på Instagram och YouTube. Backa framåt. Du har 3 eller 4 säsonger ute nu. Vi har gjort 4 säsonger, precis. Jävligt mycket säsonger. Ja. Mm. Och Smiley är en av gästerna där också. Absolut, bästa gästen sa du till mig, men jag fick inte säga det. Jag säger det till alla. Okay. Kärlek, respekt. Ta hand om varandra, ha det bäst. Ciao.